Tjena, välkomna till en Hearthstone-video. Eller uttalar man det Hearth? Det har jag hört att man ska, men jag vet inte vad fan. Det här kanske inte alls blir en återkommande grej på kanalen, men jag tänkte det var roligt att testa. Jag har spelat det här i några månader nu. Jag har till och med fört statistik över alla mina matcher. Och nu i slutet av maj ska jag vara med i en tävling på Nordsken i Skellefteå, är det tänkt. Så jag försöker typ träna lite. Och jag kan ju göra det inför lite publik här. För er som inte vet är Hearthstone ett kortspel kan man säga. Som Yu-Gi-Oh, som Magic, egentligen mer som Magic. Men enbart på som spel. Inte liksom fysiskt utan bara i datorn eller i telefonen eller whatever. Så jag tänkte att vi kör någon rankad match. Får vi se vad vi ska ta. Mitt bästa deck just nu är ju faktiskt mitt Priest Cthulhu-deck. Som ni ser, det här är det jag vunnit mest med. Men det är ändå bara 52 vinster. Men en tiondel på väg till att jag får liksom en guldig ram runt min hero. Så vi kör. Jag vet inte hur mycket jag kommer klippa i den här videon. För att jag vill ju typ att ni ska se varenda drag som händer. Vilket kan leda till att matchen blir lång och videon blir lång liksom, men vi får se vad som händer. Jag funderar på om jag och Pontus ska spela in en match också, för han spelar ju det här. Han ska vara med i den tävlingen också förstås. Och hans flickvän. Fan, jag brukar gilla mest att vara den som inte startar, för då får man ett extra kort och ett kort som gör att man kan få en till mana crystal. Det känns helt onödigt att förklara det nu för dem, för ni fattar ju ändå inte, ni som inte har spelat Hearthstone. Okej, det är min tur. Coolt. Jag kan inte göra ett piss. Det är det som är det jobbiga, att ofta kan man inte göra ett jävla piss på sin första runda. Men det är lugnt. Om man inte har det där var det coinet jag menar, för jag menar varje kort kostar olika såna här mana crystals. Och ni ser, nu har jag fått två. Så man får en ny varje tur ända tills man har 10. Och så ska vi se vad jag borde lägga ut. Ska jag lägga ut den där? Den har taunt, vilket betyder att den måste bli attackerad innan de kan attackera mig eller någon annan av mina monster. Men jag har inga andra monster ute nu. Så det blir den där som blir attackerad istället för mig om den skulle få någon som attackerar. Men man kan ju inte attackera på sin första runda ändå om man inte har en minion som har... ni ser det står taunt på min där uppe. Om det står charge så kan den attackera på sin första runda och sånt. Sen finns det lite andra extra kort som kan hjälpa en med sånt också. Men det skiter jag i att förklara. Många av er har säkert ändå spelat Hearthstone så det är helt onödigt för mig att förklara känns det som. Men vi lägger ut den där också. Den här, jag har ju min Cthulhu-lek vilket betyder att det är den jag väntar på. Det är den som har kommit upp här hela tiden. Och den här har Battle Cry att ge min Cthulhu +2/+2 så 2 liv och 2 attack. Vilket är jävligt bra. Så när den kommer sen så är den jätte boostad förhoppningsvis. Nu fick han en till mana crystal. Så det är ju lite jobbigt. Kolla, han har redan 6 stycken crystals. Vilket är jävligt jobbigt. Och jag har bara 3. Så han har 3 mer än mig. Nu har jag ju en mer. Men jag började ju också. Så ja. Den här vill jag helst inte lägga ut nu. För att den är bra om han får ut massa minions, till exempel minst 4. För då kan jag ta kontroll över en av dem, en random av dem. Så jag vill typ inte använda någonting nu, förutom den här kanske. Give a minion +2 health and draw a card. Så vi ger, om det vill sluta lagga, ja tack, så ger vi den +2. Och så fick vi den, vilket är jävligt bra. Vi skulle kunna hela med vår hero power här, vi skulle kunna hela den. Men vi lägger hellre ut den där tror jag. För att då får vår Cthulhu +2/+2. Så nu har den 10. Och så den här gjorde ju så att min Cthulhu fick taunt. Vilket betyder att när jag lägger ut min Cthulhu sen så...
så är det den som de måste attackera. Vilket jag tycker är bra, för de vill ju ändå attackera den och få bort den så snabbt som möjligt ändå. Så. Och det som är bra med Cthun är också att dens battle cry, alltså vad som händer när man lägger ut den, är att den delar ut, så mycket den har i attack, delar den ut som damage, random, liksom splittat på alla fiender. Vilket är bra, så om den har 20 i attack så direkt när man lägger ut den så liksom splittas de här 20 liksom på alla fiender. Det är jävligt nice. Här har vi en till Cthun, ett till Cthun-kort. Den älskar jag. Den är taunt och varje gång den blir skadad så får Cthun +1/+1. Och det är riktigt bra. Men nu har den här en jävligt stark jävel. Jag kan döda den. Vill jag det? Ja, tror jag. Det är ju nog bra att få bort den. Oj, så gör vi så. Och så gör vi så. Så är vår son fortfarande kvar. Och det är ju jävligt bra. Så vi ser vad hans nästa move är. Han gör sin hero power. Han får +1 och +1 armor. Så han kan attackera med sin hero. Det kan ju vara bra ibland. Han dödade i alla fall den. Oj, oj, oj. Det där kändes lite jobbigt. Men det är nog lugnt. Tror jag. Vi kan lägga ut den här. Den är jävligt bra. Deal 2 damage till någon. Man får välja någon fiende. Och ge Cthun +2/+2. Riktigt bra. Frågan är om vi vill lägga den på den. Eller försöka liksom bara få bort den där jäveln. Det vill vi nog kanske. Bam. Och det som skulle vara smart nu är att lägga ut den här. För varje gång någon blir helad så får jag dra ett kort. Och jag tänker ju hela min sån där. Så då får jag dra ett kort. Inte varje gång någon blir helad, men en minion blir helad. Rättare sagt. Vad skulle han vilja göra nu? Han vill nog inte attackera med den för att den har ju ändå taunt. Eller vill han? Man vet inte. Eller om man vill attackera på den eftersom att man helst vill få bort mina taunts, kanske. Men han valde att döda den. Ja, precis. Han attackerar. Eller? Vad gör han? Ja, han gör sådär, ja. Men han väljer att döda den helt enkelt genom att skada 2 gånger på den. Vilket ger mig +2/+2. Och det är ju nice. Jag vill fortfarande inte använda den för han har bara 2 minions ute. Så... Oj, jag har ju en till sån, vad fan. Så vi kör på den. Och det är bra, jag behöver inte ens använda min hero power. Jag kan använda den, men den enda som det skulle ha effekt på är honom. Och det är ju inget bra. Eller i och för sig tänkte jag nästan att jag kunde göra en grej här. Men jag tänkte så här, att om jag attackerar på någon av hans monster så kommer ju den bli skadad och jag kunde hela den. Men de har ju 3 i attack, båda 2. Så den här dör ju i vilket fall. Och det kanske vi ska köra på ändå. Vi dödar den. Det är bra att få ner hans liv på den där, tror jag. Okej, han lägger någon. Okej, om den dör helt enkelt så får han dra ett kort. Oh, vilken jävla tant. 8-8. Och ja, men nu fick jag ändå +2/+2 på min Cthun. Men det gäller att jag får upp min Cthun också. Den här är ju bra, den är stark. +2/+2. Oj, nu har han 3. Snart att han har 4 stycken, kanske. Vi borde ju lägga ut den här. Då får Cthun +2/+2 och den är jävligt stark. Så det är ju bra. Sen vill jag inte göra någonting mer för att jag är klar. Får vi se vad han väljer att göra. Han vill nog döda den där för att den är stark. Å andra sidan har han ett jävligt bra försvar nu. Och den här tävlingen som jag kommer vara med i, det är ju bara för skojs skull. Jag är verkligen inget proffs. Ni ser ju, jag är i rank 20. Det är det lägsta man kan vara, kan man säga, nästan. Okej. Okay. Destroy a minion with 3 or less attack. Nu han har ju bara 2 ute nu. Fuck. Jag vill ju att han ska få 4 ute.
så att jag kan använda den, men det får jag väl vänta mera. Okej. What to do? Jag vill ju typ lägga ut den. För att jag kommer ju hela mig sen. Eller i alla fall strax, tror jag. Så lägger vi ut och dödar den, helt enkelt. Döda en minion som har mindre än 3 attack. 3 eller mindre. Sen har vi 3 mana crystals kvar. Då tänker jag att vi lägger ut den och den. Så vi gör så här först. Restore. Och restore 5 till mig där. Så kör vi så där också. Så nu har jag nästan fullt liv igen. Vilket är nice. Och jag får massa gött till Katoon. Jag dödar den där också, men nu har han bara 1 liv på sin taunt minion. Okej, vad gör han? Summon a 4-4 jade. Oj, han tog en till taunt motherfucker. Okej. Fan att han inte har 4 minions ute. Det hade varit jävligt nice, känner jag. Nåväl. Vi får lägga ut den. Och sen tänker jag att jag vill attackera den. Eftersom att den ändå har 8 i attack. Men innan jag gör det, för den kommer ju, min minion kommer ju dö då. Så jag gör så där först. Så att jag kan få lite extra boost till Katoon. Bam. Så gör vi så där. Hoppas han lägger ut 2 minions så jag kan lägga ut den där. Choose one. Han har en nu. Han kan lägga ut en till. Kan han göra det? Snälla. Do it, please. Nej, jag tror inte han kommer göra det. Jag tror inte han har några fler minions på handen. Det där var ju för sig ingen minion han la ut. Det var en spell. Men det blev ju en minion. Och jag är riktigt illa ute. Det skulle vara bättre för mig om han faktiskt la ut en minion. Okej, jag är riktigt illa ute. Kanske att jag får lägga ut den där ändå. Bara för att stressa honom lite. Men den här är i alla fall bra. Den måste jag lägga ut. Restore 5 health. Hur mycket kan han attackera mig med? Han har sin hero power som han kan göra en attack. Så det blir ju 1 plus 4, det är 5. 10, 14. Och jag har 15 liv nu. Och nu har jag 17. Så det är jobbigt. Men jag attackerar med den där. Och den har divine shield så den blir inte skadad. Men jag lägger ut den där ändå. Jag gör det. Jag är stressad. Jag är stressad och pressad. Det här kan gå helt åt helvete. Det vore ju tråkigt att det blir så när jag spelar in. Han kan lika gärna vinna den här gången. Han kan skada liksom 15 på mig. Nej, 14 på mig kan han skada just nu. Fortfarande 14. För att den där sover. Men han kan få något bra kort här. Det gäller typ att jag får Cthulhu den här gången jag drar ett kort. Annars är jag körd. Jag kanske till och med är körd ändå. Nej, han kan inte köra 14 nu för han har redan använt sin alla sina mana crystals. Nej. Jag, eller för sig. Ja, det blir tight. Men jag kan faktiskt döda den. Jag kan döda alla hans minions. Och det är typ det jag måste göra för att kunna överleva. Så vi dödar den. Bam. Och den. Och den. Så finns det inga minions kvar. Han kan skada 1 på mig nu. Som det ser ut. Kanske mer. Men jag har bara 6 liv. Damn. Ja, det gäller att jag får Katoon nu. Annars har jag förlorat. Så. Det börjar bli jobbigt. Nej! Nej, för sig. Ja, det här kan ändå gå. Det här, jag måste visa er. If your Cthulhu has at least 10 attack, restore 10 health to your hero. Så det gör jag. Så nu har jag 15 och
17 igen. Frågan är om det räcker. Det gör det inte, för att han kan skada 17 på mig. 2, 4 och så plus 6, det är 10, plus 7, det är 17. Så jag har förlorat, tyvärr. Jag brukar då concida djup så att han inte ska få nöjet att krossa mig. Ja, det gäller verkligen att man får Cthulhu helt enkelt. Jag kommer nog spela in en till video nu direkt om det här. Säg till om ni gillar det, jag kanske inte ens lägger upp den, men det kändes soft och spela in där. Så skriv i kommentarerna vad fan ni känner. Nästa gång testar jag typ min Warlock. Det är en Warlock Quest-deck. Ja, vi ses då. Hej då.